Hej! Läget? Jag hoppas det är riktigt bra med er, för det är riktigt bra med mig. Det var ju ett tag sedan jag gjorde en matfilm, så jag tänkte att nu när jag står här och gör pannkakor på en torsdag så ska ni få vara med. Och jag gör faktiskt bara pannkakor. Även om jag vet att förväntan på att jag skulle göra ärtsoppa är väldigt, väldigt hög. Men jag hann inte lägga ärtorna i blöt och mortla min egen senap och sånt där som man gör på en torsdag när man ska fixa lite gott. Nej, det gör jag inte. Soldatens ärtsoppa, konservburk. När man vill hålla nere kaloritalen så blir det vegetarisk ärtsoppa. För att då kanske man ska äta pannkakor efteråt heller om man nu är på det humöret. Så jag reducerar bort ärtsoppefrågan och så blir det bara pannkakor. Min fru är ute och går så hon vet inte om att jag har satt igång den här lilla torsdagskampanjen, men tänker där är väl ingen som kan bli förbannad på att man gör pannkakor om torsdag. Nu gjorde jag fel, för den här ytan ska man ju då egentligen ha åt andra hållet. Det har Karin berättat för mig, väldigt tacksam för det. Jag glömmer det lika ofta som jag gör pannkakor. Pannkaksmeten gör man ju, jag har ett ägg, 1 dl mjöl och 2 dl mjölk och sen lite smält smör i det. Så blir det toppen. Jag är jätteglad idag. Jag är så glad för att jag har nått 7000 följare på sidan. Alltså på min Facebook-sida. 7000 följare. Och det är ni som gör det. Jag tycker det är så fantastiskt roligt. När jag började för 2 år sedan tror jag hade 2 och 4. Du vet, man kan ju liksom konvertera vänner då till följare på sin sida. Och då gjorde jag det, så fick jag ju 2400 från början. Och nu är det 7000, 2 år senare. Det är riktigt häftigt. Och det är ni som gör det. Sidan har ju liksom blivit det den är tack vare er. För att ni är aktiva, peppande, har bra, konstruktiv kritik, många idéer, tankar, frågor. Och det är ju det som gör att min sida liksom är någonting. Utan er, ja, det hade ju bara varit ett tomt skal. Och det som är så roligt är också att jag träffar ju väldigt många av er ute nu i olika sammanhang. Partisammanhang, fackliga sammanhang. Men också folk som inte har politisk aktivitet och som bara följer mig. Och det är ju liksom, det är ju riktigt roligt. Och ni hänger ju upp er på olika grejer. Många fokuserar ju på detta. Oh, du steker pannkakor och viker tvätt och gör sånt som alla gör förr eller senare i livet, höll jag på att säga. Och det blir ju en snackis. Jag tycker det är liksom skitroligt att vi har hittat ett sätt tillsammans där vi kan få en politisk dialog så att den bryts ner till liksom någon slags vardag. För politik är ju vardag. Allting vi håller på med är ju politik liksom. Även om det ofta hamnar här uppe när vi står i riksdagen och pratar. Men en del av er liksom lyfter fram texterna jag skriver och många är bara glada för allt man gör. Så att det där är, jag tycker det är så kul. Det är så viktigt all er respons och all er feedback. För hade det inte varit för er så hade det varit helt meningslöst att göra det. Så att jättetack alla ni, nu över 7000 som följer sidan. Jag är också pepp för att jag var på GS Repskap idag, alltså Grafikerna och Skogens träff här i Skåne. Och alltså fackförbundet. Och snackade. Och det är så mäktigt att få komma ut i både i partisammanhang men också fackliga sammanhang och snacka. Träffa er. Och många nya. Och höra alla tankar och idéer och all input och ja, liksom den här direkta responsen på politiken. Jag tycker det är skitroligt. Och i helgen är det ju 1 maj. Ska prata i Åstorp och sen ska jag köra upp och prata i Tidaholm. Och det är lite roligt. Tajt schema, men det ska nog lösa sig. Och det blir ju ett klassiskt 1 maj-tal tror jag. Med min egen lilla twist såklart på några ställen. Och det är ju härligt att vi äntligen kan träffas fysiskt och fira 1 maj. Jag hoppas många av er ska gå i 1 maj-tågen och lyssna på talen. Det är ju också ett valår så att det är ju liksom extra mycket spänst i det. För
det roliga med första majtalen är ju att då tar vi ju ut de ideologiska svängarna lite mer. Det gör jag ju varje dag på Facebook-sidan och på Instagram på mina stories. Men första maj gör man lite mer. Hej Alvin! Vad är det? Jag steker pannkakor till er. Hej Theo! Ja, mamma är ute och går, så hon kommer snart. Mm. Vad tänker du, Alvin? Vad är det du tänker? Okej. Okay. Ska jag steka lite pannkakor till er till? Okej. Okay. Bra. Ska jag byta på YouTube? Okej. Okay. Vad vill du säga på YouTube då? Okej, okay. Du vet inte riktigt. Sergeant Cooper? Mm. Okej, okay, då fixar vi det. Ni får vänta lite så kommer jag alldeles strax. Ett ögonblick. Så, ni får ursäkta. Jag behöver ju som sagt hantera både matlagning och pojkarna. Första maj. Vi hade hyresrättsdebatt igår i riksdagen. Prata hyresrätt. Och jag kommer lägga upp det klippet sen såklart. Det var sista hyresrättsdebatten den här mandatperioden och... Ja, jag gjorde en liten inflygning där jag någonstans summerade vad vi har gjort. Lite vad som högern har sagt nej till. Och sen lyfte jag lite utmaningar. Eller lite, många utmaningar, stora utmaningar för hyresrätten. Framöver som vi måste ta tag i. Renoveringar. Pensionerna är ju faktiskt en viktig fråga för många hyresgäster också. Eftersom det är små marginaler. Nyproduktionen. Och även då segregationen. Så det råder er att se det klippet. Det blir ingen debatt. Ja, vi hade ju reservation. Och har man reservation så läggs man först i talarlistan. Och då blir det ju i storleksordning av partierna. Och då hamnar vi ju först efter ordförandepartiet MP. Och ja, vad är det? Är det Sergeant Cooper? Okej. Okay. Jag förstår. Mamma? Ja? Okej. Okej. Vad Theo ville berätta om vad Sergeant Cooper gör på YouTube. Vad gjorde man innan YouTube? Och det där är ju intressant. Alltså, nu har jag ju haft ansvar för de här frågorna snart i 4 år. Och vilken resa det är med hyresrätten. Alltså det är ju ett fantastiskt intressant område och det händer ju grejer hela tiden. Nya utmaningar, nya frågor, starka intressen som drar åt olika håll. En mycket dynamisk politik där väldigt ideologiskt. Det är riktigt rolig fråga att jobba med och jag är också stolt över de sakerna vi har gjort. Och som sagt, gå in och titta på det. En annan grej som är ju i ropet nu, det är ju liksom, ja, det politiska läget är ju verkligen blandat. Det är liksom, några pratar el- och bränslepriser, en del är ju pratar Ukraina såklart, det ska vi alla göra, säkerhetspolitik. Och en hel del pratar skola, sjukvård, de vanliga frågorna. Så det spretar väldigt mycket. Samtidigt så känner jag att det finns verkligen ett sug efter diskussionen om välfärden. Skolfrågan är ju väldigt högt upp nu på agendan. Och ju mer man lär sig om den här frågan, desto mer irriterad blir man på marknadsskolan. Ja? Jaså? Är det så? Ja? Okej. Okay. Jag förstår. Ja? Tack för att du berättade.
Och det här är, ja, alltså det här nu är att man har, jag har hållit på med vinster i välfärdsfrågan så länge, glömde jag sätta på fläkten här. Och äntligen så verkligen rör det sig på den frågan, där jag har fått en riktigt het debatt där liksom kärnfrågorna kring vad våra skattepengar i välfärden ska gå till har blivit i fokus. Det är uppfriskande och så glädjande. Och som sagt, det visar liksom hur häftig politiken är, att frågor som har varit engagerade riktigt länge helt plötsligt blir jätteheta. Jag tänker mycket på det här också. Jag la upp ett klipp på sidan om att jag, det här med att jag kommenterar och är positiv och försöker vara glad och peppa och skriver på partiföreträdares sidor att de gör bra saker, att vi har bra förslag och sånt. Och så la jag upp ett klipp och liksom konstaterade hur irriterade jag då, framförallt medelålders män som ser ut som jag, blir på den saken. Och det liksom direkt kommer de in på min sida och är jättestörda över detta och allt är åt helvete och så är du glad och så är det patetiskt. Nej, allt är inte åt helvete. Visst har vi problem. Men massor av grejer är fantastiska i vårt land. Och man måste ju inte prata om saker i tonläge som är här uppe hela tiden. Man måste inte benämna saker eller personer vid massa saker. Och namn och öknamn och hit och dit. Man kan föra en saklig diskussion. Och en del kommer in och gör det. Sen märker man liksom när det glider över i att de inte ger sig utan bara fortsätter mala. Och då märker man liksom att nej, det här är liksom botten. Det roliga är de som säger, jag kan tänka mig att rösta på sossarna om ni gör den här förändringen. Och sen så argumenterar man för den förändringen. Eller varför inte det fungerar. Absolut ska jag inte rösta på sossarna. Allt som sossarna gör är skit. Men om de gör den här förändringen kan jag tänka mig. Ja, men om allt vi gör är skit. Och sen helt plötsligt kan du tänka dig ändra din röst för en fråga. Och så är vi inte överens om den. Och då är vi helt off table. Nej. Det är ju inte sakligt. Dessutom tycker man bara en enda fråga avgör rösten. Och bara en enda fråga. En enda fråga som kan avgöra ens partival. Då är det svårt. Då får man ju acceptera också att man kanske väljer ett annat parti. Precis som att säkert finns det också väljer sotsarna bara på en enda fråga. Men jag vet det tusan alltså. Tycker man borde ändå säga att saker hänger ihop. Om vi sänker skatten i en ände måste vi plocka bort något annat. Men den prioriteringen behöver ju aldrig väljaren göra. Alla borde engagera sig politiskt och liksom vara med i de politiska församlingarna och vara med och fatta besluten. Det hade varit enklare för oss som är politiker om fler hade varit politiker faktiskt. För det hade gjort förståelsen och diskussionerna mer sakliga, tror jag. Och demokratin hade ju mått väldigt bra om fler var engagerade. Men väldigt många av er som ser det här är ju engagerade. Och om inte annat så som sagt följer ni mig på någon av mina kanaler. Och framförallt Facebook då med nu 7000 följare. Och jag är riktigt glad för detta. Det är stort. Jag vet inte. Man blir barnsligt glad över det. Det blir jag faktiskt. Och jag får ju tacka alla er som hjälpte till att bjuda in folk igår då när jag bad om hjälp för att komma över 7000. Riktigt häftigt att se att när ni aktiverar er så bara stack upp ett antal följare och så bara klarar man den gränsen utan problem. Riktigt kul. Stort tack för det. Och vill ni så kan ni ju hjälpa till mot 8000 också. Ska jag steka klart de här och sen så kommer väl min fru och så ska vi käka. Och sen ikväll så ska jag prata säkerhetspolitik i arbetarkommun. Vi ska ha säkerhetspolitisk dialog. För just nu pågår ju det här i partiet och där vi diskuterar säkerhetspolitiken brett och givetvis också då NATO. Och då ska jag hålla den dialogen i arbetarkommun idag. Så det ser jag fram emot. Ha en riktigt fin helg nu med Valborg och framförallt 1 maj. Kom ihåg, kom nykter till 1 maj, Valborg, ett borgerligt påfund som den gamla fina affischen sa. Och så har ni en riktigt skön helg också. Tack så jättemycket för att ni följer mig och ser detta. Ha det bra, hej då!